Oskar Blomstergren, hur är läget idag? Jo, det är bra. Jag är lite sliten, men det är bra annars. Taggad inför träning? Absolut. Gött att höra. Matchen mot IBC, 4-4. Petar du in där? Hur kändes det? Underbart. Det var riktigt skönt för hängarna. Så glad ut? Absolut. Gött. Mycket folk på läktaren och sånt. Ja, det var mycket folk. Det var skönt att spela. Du kom in i tredje, va? Mitten av andra. Mitten av andra. Hur tyckte du det gick? Ja, det gick framåt. Jag körde på sig. Så. Lite skott. Match igen på lördag mot Landskrona borta. Säger du om den? Ja, det kan bli en match, men jag tror vi drar längst stort. Känner du någon Landskrona? Absolut. Det är lite match i matchen, kan man säga. Ja, det kommer smälla hårt, kan jag säga. Några personliga hälsningar, kan man. Karl Nilsson, det får se ut, kan jag säga. Vad tror du? Tippa ett slutresultat. 6-4 munkar. Då tackar vi. Tack.